Yo, what up och välkommen till en ny video. Idag sitter vi i bilen. Klockan är 12 på natten. Idag ska vi göra en video som jag hoppades på att jag inte skulle behöva göra själv. Men nu blev det så i alla fall. Och den här challengen som ni läste i titeln heter 11 miles challenge. Challengen går i alla fall ut på att du ska åka 11 miles. Och 11 miles i kilometer är 1,8 kilometer. Eller säga 1,8 mil blir det. Det går ut så här nu på att jag ska tänka på en grej som jag verkligen önskar mig. Det kan vara allting från pengar till, jag vet inte, en ny bil, vad som helst. Och jag ska köra tills jag själv hittar vägen som jag ska svänga in på. För att jag får inte tänka att jag ska köra till en viss plats och sen svänga in där. Jag måste tänka på en grej som jag önskar mig. Och sen ska jag tydligen bara hitta vägen som jag ska svänga in på. Jag tar väl upp kameran när jag hittar min väg helt enkelt. Så ge den här videon en fet tumme upp. Och är du ny på kanalen, prenumerera. Så ja, då kör vi helt enkelt då. Jag svängde precis in på en väg för att jag tyckte att det här kändes rimligt, helt enkelt. Så jag vet inte riktigt vad jag ska göra nu. Jag vet inte. Jag känner inte riktigt att det är rätt ställe än. Men det är fett läskigt och jag ångrar att jag gjorde det här själv. Men vi fortsätter väl uppåt här då. Och så fortsätter vi leta. Det här är inte alls kul längre. Jag vill inte göra det här alltså. Jag tror inte någonting kommer hända. Jag tror det är mer att man skrämmer upp sig själv. Men ni som gör det här och kanske vill testa detta, gör det med en kompis, är du snäll. För det här är inte alls kul att vara mitt ute i ingenstans helt själv. Så jag ska leta upp mitt ställe och sen så börjar vi videon helt enkelt. Jag tror att jag har hittat min väg och den ska börja här då. Och som ni ser så är det svart på den sidan. Det är svart på den sidan. Det är det enda ljuset jag har. Och jag ska köra här. Jag vet inte om ni ser, för jag kan inte se min kamera hur det ser ut just nu. Men vi ska köra på den här sträckan. Jag får inte köra snabbare än 48 km. Så jag tänker vi håller exakt 40. Och jag vet inte riktigt alla regler just nu. Så jag ber om ursäkt för det. Det enda jag vet är om jag får inte kolla på min telefon, så den lägger vi bort. Jag får inte veva ner min ruta. Ja, nu kör vi då. Nu börjar det. Nu börjar vi leken. 11 mile challenge, here we come. Jag ska bara växla. Ta femman direkt. Nej, vi tar fyran. Oj, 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 oj. Trean får det bli. Jag ska fortfarande tänka på allting jag vill ha. Eller det jag ville ha, det jag önskar mig ska jag fortfarande tänka på. Vi kör 20 just nu. Jag ska bara ignorera alla skuggor, alla röster, allting som jag tror ser. Och om bilen stannar så ska jag bara sätta på den och fortsätta köra. Som sagt, jag får inte kolla på telefonen så jag kan inte kolla reglerna just nu heller. Och jag kan inte hålla... Det är omöjligt att kunna så många regler i huvudet. Alltså... Det här är väldigt läskigt faktiskt. Och det är... inte kul att vara mitt i skog. Mitt i en skog så här sent på kvällen. Utan någonting. Och jag tror att min video kommer bli konstig nu för att jag har ökat min IOS. Alltså ljusstyrkan på kameran så sjukt mycket just nu. Så det får bli som det blir. Det är ganska mörkt. Klockan är liksom 12:30. Ja. Som ni ser så kör jag inte över 40. Jag håller till och med under 40. Bara för att vara helt säker på det. Radion är avstängd. Den är bara lyser bara. Jag har inte gjort någonting med den. Nu går vi in på mile 2. Eller ja. Vi säger 2. Och nu skulle jag sätta på
värmen, sa de, men min värme är redan på. Så jag tänker inte göra någonting med den. Nästan som att jag borde sänka, för det är alldeles för varmt. Det är stopp här. Så vi kan behöva vända här uppe. Men då får vi göra det, för det var den här vägen jag valde. Och då får det bli så. Då kör vi tillbaka. Och så fortsätter vi på vägen som blev vald åt mig helt enkelt. Alltså, jag vet inte om det är för att jag sitter själv i en bil i en skog klockan 12:30 på natten, eller nu är det 20:01, som gör det hela mycket läskigare. Plus att det är dimma, det gör ju inte saken bättre. Men det börjar bli lite läskigt. Men jag tror att det är enbart för att jag faktiskt är själv mitt ute ingenstans. Det är liksom ingenting man brukar vara. Nu gick vi in på nummer 3. Och jag vet inte om det var nu det skulle börja hända lite grejer kanske. Jag skulle bara fortsätta köra helt enkelt och ja. Strunta i alla skuggor, strunta i röster om man skulle höra det. Strunta i allting som man hör inbilla sig och grejer. Eller någonting, jag får ju inte kolla telefonen, jag får inte göra någonting, jag kan inte kolla reglerna, ingenting. Ni kommer ju se reglerna för jag kommer klippa in det till er. Jag vet inte vad ni tycker och tänker, men jag slänger en kommentar ifall ni tyckte det var läskigt eller någonting. För alltså, jag kan säga så här, det är läskigt, men det är bara för man är själv. Det är nog så enkelt faktiskt. Men nu är vi inne på steg nummer 4, eller mile 4. Och jag vet ju inte vad det var. Jag får ju inte kolla. Jag får ju inte kolla. Det är ju det. Det jag vet är i alla fall att vi är inne på mile 5 nu. Eller ja. Vi är inne på 5 nu och det är att då har vi åkt förbi i alla fall att vi ska glömma bort röster som vi hör. Och nu är det glömmat träd och sånt börjar försvinna lite så här smått. Och jag vet att när vi kom in i den andra milen som är efter denna, tror jag var att vi ska ignorera att träd och sånt börjar komma tillbaka. Men jag är inte helt hundra. Men oavsett så har ingenting hänt som är väldigt konstigt. Ingenting har hänt som är utöver det vanliga. Det är bara jag som sitter i en bil och i en skog. Nu är vi inne på mile 6. Jag kan tyvärr inte hålla min kamera längre. Det är alldeles... Jag kan inte hålla min kamera längre. Det får bli den här vinkeln helt enkelt. Det var ingen inbildning alls där, men jag blev fan rädd för den jävla musen. Det var en mus som sprang över vägen och jag blev rädd. Okej. Det var någonting som blinkade, men jag vet inte vad det var. Vad är det här nu då? Jag vet inte om man får köra in här. Nej, får man inte. Eller? Nej, men jag vill inte åka in hit och de stänger de här portarna. Så jag tror vi får backa eller försöka åtminstone. Vad händer med min bil? Jag kör 20 bara. Du ska inte. Vad gör du? Ja, som sagt, vi kör på nummer 6 nu. Och ingenting konstigt överlag har hänt. Det börjar väl... Man är liksom ensam. Bara. Liksom, min CD-spelare är på lägsta. Typ. Den har ingen radiokanal överhuvudtaget i sig. För min antennsladd är inte ens i. Så är det enda man hör lite svagt i det här bruset ni vet som kommer. Och det är det enda.
Nu kör vi in på nummer 7 här då. Och då ska jag, jag tror det var att jag ska fortfarande bara strunta i alla röster som man kanske hör och allt sånt där, alla konstiga skuggor som finns i den här jävla skogen. Men jag börjar få lite imma på rutorna och det gillar inte jag. Och nu går vi över till 8:an. Så saktar vi ner då. Vill ni se? Så här, detta är vad jag ser just nu. Ja, vi ska köra den här hastigheten tydligen. Och bilen kan stanna. Som ni ser, vi kör i 20. Bilen ska kunna stanna och då ska jag tydligen, ja, blunda och starta om bilen. Det vill man ju inte göra. Man vill ju inte starta om och blunda här direkt. Nu går vi i alla fall in på mile 10. Och jag får inte kolla i min backspegel någon gång. Så jag tänker faktiskt göra så där. För på backspegeln så har man sån lite flärp typ som man, det är avbländare typ. Så nu gör vi det så att jag inte behöver kolla på den helt enkelt. Så nu ska vi bara köra här utan att kolla i backspegeln till den. Ja, min bil har ju inte dött än. Jag har inte kollat i backspegeln än. För att det är väldigt svårt, för man brukar alltid kolla i den backspegeln. Och ja, när vi har stått klart den här challengen. Så jag vet inte riktigt vad ni tyckte. Så ni kan gärna lämna en kommentar ifall ni tyckte det var någonting. Det är så många filmer på YouTube som gör det här. Och jag kan nog ärligt säga att alla är fake. Alla är fake. Och nu är vi på den sista milen. Och ingenting har hänt. Min bil har inte stannat. Jag såg en mus. Jag såg något konstigt ljus. Men det behöver inte vara någonting för det. Jag immar över hela min ruta. Jag är jättevarm. Och jag har inte ens värmen på. Och då menar jag att jag är svinvarm. Och jag har verkligen, alltså jag har verkligen det lägsta på temperaturen och den är av. Den här challengen har vi nu gjort, kan jag nog säga. Och det var ju inte så himla läskigt. Men ändå lite läskigt. Det är ingenting jag kommer göra om, för att, som sagt, ingenting hände. Det enda som kan hända här är om att jag kör på en älg eller någonting, vilket är väldigt osannolikt när jag kör i 20 km i timmen. Men i alla fall, ni får det skitbra tills nästa video och glöm inte bort, ni är helt klart bäst. Är ny på kanalen, glöm inte bort att prenumerera och tryck på ringklockan så är ni fan helt bäst alltså. Men det var i alla fall allting för den här videon. Peace out!